Man måste ha en central, men du kanske har en bra. Nej, nah, det är video här. Nu står du ju still. Ja. Du är ledig. Nej, jag ska nog jobba. Men gud. Går det bra att filma? Nej, jag fattar inte varför. Här för det. Men det kanske här är också stockrosor som är ett år igen. Ja. Så nästa år kommer den här att få blomma. Okay. Och den här också. Ja, just det. De här bladen.